Jag skulle ju bara lämna en bil på bilskroten. Simpelt, eller hur? Min chef, som verkade så hygglig, trodde jag väl aldrig skulle vara sån. Jag jobbade som städare på hans bilfirma, så jag frågasatte honom aldrig. Min chef var en äldre man som du skulle kunna se som din morfar. När det gällde att sälja bilar så var han en klippa och väldigt förstående. Till och med till en sån som mig som hade anmärkningar fick köpa en bil på hans firma så länge jag betalade av den. Han drog det ifrån min lön. Jag klagade aldrig. En dag så kom han ner till mig medan jag höll på att städa toaletterna. Han var väldigt ödmjuk mot mig, även om jag jobbade som städare. Han sa att alla i hans organisation hade en roll och alla var viktiga. Hej Peter, hur står det till med dig idag? Jo tack, det är bra. Jobba på. Peter, jag undrar om du skulle kunna göra mig en tjänst. Jan kom inte in till jobbet idag. Han skulle ha kört en bil till skroten idag. Så jag undrar om du har möjlighet att göra det åt mig. Jag skulle vara dig tacksam. Absolut chefen. När vill du att jag kör den? Så fort du har möjligt. Går det bra om jag ställer klart toaletterna? Det går bra. Kom sedan upp till kontoret så får du nycklarna av mig där. Han gick upp till sitt kontor som var en hängande avdelning över hela firman. Jag skyndade på utan att tumma på kvaliteten. Jag springer upp till honom och han ger mig på nycklar till en Ford Mustang. Jag tappar nästan hakan när jag ser den. Den är ju jättesnygg. Tittar på honom, men han säger att ägaren inte var nöjd med den och att på verkstaden hade hittat flertalet fel. Så de tyckte att det var billigare att skrota den än att laga den. Han ger mig även försäkringspapperna på bilen ifall om jag skulle bli stannad. Jag går ut i bilen och kör min väg emot skroten. Det känns så konstigt att köra bilen, men jag får säga att köra den var ändå så den härligaste upplevelsen jag har haft. Tills jag hör något som bankar. Jag funderar om det kunde varit något fel med bilen. Jag själv skulle ju ha blivit förbannad i långa loppet. Men nu var det ju bara att köra. Så jag höjde radion så högt att jag slapp höra ljudet. Dock blev jag stannad av en polis. Helvete, nu får jag säkert en bot. Polisen går med bestämda steg emot bilen medan jag rullar ner rutan och sänker musiken. Hej, du har en snygg bil. Vet du varför jag har stannat dig? Nej, det vet jag inte. Du har en trasig baklykta. Oj, saken är den att den ska till skroten. Jag lämnar över papperna från min chef medan jag hör ett litet bankande igen. Polisen tittar på mig men säger inget mer än att han lämnar över handlingarna igen. Sedan skriver han en bot som han ger mig. Säg till din chef att ordna med sådana skador så slipper du att få en böter. Jag ska meddela honom detta. Polisen gick ifrån mig medan jag startade upp bilen. Då bankade det något fruktansvärt, men jag fortsatte då jag tror att det var nog sista versen på denna bilen. Jag ser polisen som rycker på axlarna medan han hoppar in i sin bil. När jag kommer fram till bilskroten så har bankandet slutat. Jag går ut och möter en kraftig kille som tittar på mig. Du som är Peter från Axels firma? Ja, jag skulle lämna en bil här. Då tar jag över här. Så kan du ta den bilen som står där borta. Ursäkta, men jag skulle gärna vilja låna toaletten om det går bra. Inga problem. Kom med mig upp till mitt kontor. Medan vi pratade hade en kille kört bort bilen till pressen. När pressen går igång och plattorna trycker ihop bilen så hör jag ett skrik och ett krossande ljud
som inte låter som metall. Jag går på toan och sedan går ner till den andra bilen medan jag ser hur en person har en vattenslang och sprutar rent i pressen. Jag kör tillbaka och sa ingenting. Jag har inte vågat ifrågasätta vem det var i bilen. Men Jan, som skulle ha varit sjuk, kom aldrig tillbaka till firman igen.